Ja, där borta sitter Mattis Borgen. Som vanligt en bänkvärmare. Han satsar egentligen inte. Ska jag filma här hela tiden? Nej, det behöver inte göra. Jag
det är helt aktuellt. Jag ser inte ett skit i den här kameran. Ser du inte Matti nu? Ja, Matti. Matti Borgen. Nummer 24. Nummer 24. Och så nolla där istället. Heja, heja. Ja. Bollen då, gå! Ta bollen! Ta bollen! Bollen då, bollen då! Passa Matti! Ja, kom in här! Igen nu, Matti Sporgen! Ja, Matti Sporgen nu. Bra. Hej, bra, Matti! Han är... skjuter lite mycket, tycker jag. Thank you.
värmer upp lite. Oj, oj, oj. Det är att du inte kan släppa match. Bäst när det gäller heter det. Skitenkelt det. Det är så liten han är. Han är så söt. Ja. Come on, come on.
sköt över. Har Matti fått gått ut igen? Ja. Inte mycket han får vara inne inte. Thank you.
redan detta. Thank you.
Målvakt nu, har du sett? Ja. Thank you.
barn är faktiskt inte riktigt värda. Säger du det till mig? Ja.